Välkommen till ditt onlineapotek. Tyvärr ringer du inte under våra öppettider. Väljen lämna ditt namn och nummer och vi ska ringa dig tillbaka så snart som möjligt. Tack för att du ringde till oss. Wir geben Ihrem Erfolg eine Stimme. Professionelle Telefonansagen. Vom ersten Ton an überzeugen. Qualität, die man hört. Mit Telefonansagen vom MIDI Musikstudio.